ICS News står här med Þorvaldur Arnarsson som tog nordiska mästerskapstiteln i 250 meter pass. Nu undrar jag lite grann, visst har du fått upp Thyrnir själv? Ja, jag har fått upp Thyrnir själv. Och hur gammal är Thyrnir nu? Han är 15 år. Han är 15 år. Och hur många titlar i sådana här sammanhang har du egentligen? Kan du hålla koll på dem? Ja, jag var inte så aktiv. Jag tävlade under väldigt lång tid, utan jag började egentligen för 4-5 år sedan att tävla. Och då var jag i Göteborg med Thyrnir och gjorde fantastiskt fina tider på honom. Och då fick jag en present av dem som de tyckte var lämpligt att dela ut till mig. Och jag hade en där på handen. Oj. Och det står: Winners never quit and quitters never win. Och så jag har försökt leva upp till det ända sedan dess. Ja, för du tävlade inte i juniorlandslaget just då, eller hur? Jag är född på Island och uppvuxen. Jag tävlade lite grann på Island, men sen har jag kom till Sverige för att studera och disputera det här, och sen har jag jobbat som forskare och varit väldigt upptagen med, men ändå hållit igång ridning liksom bara för mig själv och uppfödning av med några avelstol som jag ursprungligen tog med mig från Island, och nu avlar vi tredje-fjärde generationen från dem. Och har hela tiden försökt använda de bästa hingstarna som finns i Sverige, och som tur är så har vi haft väldigt fina hingstar i Sverige de sista åren. Så det går att avla kvalitetshästar i Sverige på det material som finns. Är du uppvuxen med hästar på Island också, eller är det ett intresse som kom senare? Det är väldigt märkligt att ingen i min familj håller på med hästar, men jag var hästtokig som barn och var ute på landet. Och hamnade sen hos en väldigt duktig hästkarl som faktiskt gick bort bara för några dagar sedan. Så gick jag på Bjarnastad, han var 85 år när han slutade sitt liv, men jag lärde mig väldigt mycket av honom i samband med ridning, och inte minst pass, för att det var också hans passion. Är pass det du liksom har mest tyckt har varit roligt, eller gillar du allt? Jag gillar allt, och framförallt måste hästarna alltid ha bra tölt och alla gångarter också, men passen är grädden. Det är pricken över i att ha bra pass i hästarna, och jag vill ha pass som är snabb och inte bara flotta sig, utan den ska vara också väldigt snabb. Och hur tränar du inför dina tävlingar och så? Hur ser det ut på hemmaplan? Ja, jag tränar passhästarna lite på ett speciellt sätt, för att jag har faktiskt jobbat ganska mycket med ungdomar i friidrott, träning, och vår son är framstående höjdhoppare, är en av bästa höjdhopparna i Sverige. Och jag har varit med på träningen, så jag har lärt mig ganska mycket idrottslära och träningslära för friidrottare, och jag har bara sett att det går att tillämpa så mycket av det på hästarna. Och passhästarna, de är sprinters. De flesta tränar sina hästar som medeldistanslöpare, och det är riktigt också när man håller på med ovalgrenarna, för att de måste ha väldigt mycket aerobisk kondition. Men just passhästarna, de ska vara explosiva och sprinters och ha mycket anaerobisk muskelkraft. Just det. Och hur tränar du fram det då? Ja, man kan säga skillnaden framför allt att det är samma grundträning, och hästarna måste tränas i linning och lina sig och ridbarhet på samma sätt. Men vad gäller intervallträning så måste den, för att få fram snabbheten, vara kortare intervaller och längre återhämtningstid mellan intervallerna. Det är nyckeln. Och mycket avspänthet. Tänker du då liksom på och av? Ja. Hästarna, för att behålla snabbheten, då måste de kunna att slappna av. Och berätta lite om Thyrnir, hur är han som individ? Ja, han är lite såna säregen, nästan alla riktigt fina passhästar, de är lite säregna. liksom
täckt. Han är inte ranghög hemma och ganska blyg och såna försynt i hästen. Inte så modig, men tror inte har stor tillit till sin ägare och tränare. Men han är väldigt snäll och väldigt fin häst att hantera. Ja, det är han. Han är speciell. Ja, och han har stort plats i mitt hjärta. Ja, han låter som en riktig kompis. Ja, det är verkligen. Ja. Ja. Och jag tror att det är väldigt viktigt om man ska hålla på med passhäst och träning av passhästar, att man får dem verkligen att det blir bra samarbete och att det blir kompiskap mellan tränaren och hästen. Jag tror att det är en nyckeln till framgång. Jag har haft Guðmundur Einarsson också som förebild i det avseendet. Han har lärt mig mycket också om passridning och jag har tyckt att hans sätt att träna sina passhästar har varit väldigt tilltalande. Och sen måste jag bara fråga, har du fler hästar hemma som du tränar eller är det han som är din star? Än så länge så är han kanske min stjärna vad gäller passhäst, men jag har väldigt fina första klass avelstor hemma som är väldigt duktiga för en konston liksom, och vissa av dem kommer att få bra pass, men att en del av dem har väldigt fina andra egenskaper också, så att de kanske måste börja komma fram med som påvalbandgrenarna också. Jag tror att det är aldrig för sent. Nej, det är det inte. Nej. Men det var jätteroligt att se er. Det var full fart framåt och väldigt nära världsrekord igen. Bara en liten bit ifrån. Och grattis! Ja, tack så mycket. Tack!